Hallå gänget! Gött att se er. Tidigare i veckan så har vi pysslat och vi har pyntat studion som ni ser med alla de här fina prylarna. Alltså jag tycker att vi har fått det väldigt trevligt här i studion. Men det finns mer att göra. Det finns absolut. Ja, det är en sak som jag vet att man gör på jul är ju att man har så apelsiner, trycker man in nejlikor i den och så ska det se trevligt ut. Ja, och så ska det lukta framförallt väldigt juligt. Kanske framförallt för att det ska lukta juligt. Det tänkte vi att vi gör idag. Men vi tänkte ändå piffa till det lite grann, för det behöver inte se likadant ut varje jul. Någonting som också luktar gott som inte är apelsin är ju till exempel kiwi. Ja, eller vanliga grönsaker. Därför så har vi köpt massa grejer här nu. Till exempel, du ska göra en egen. Jag valde en paprika. Den har ju samma schyssta färg som apelsinen, men är kanske godare. Lite fräschare. Kiwi har en helt annan textur. Det luktar inte så gott egentligen heller, men vi testar detta nu. Och sen såna här vanliga kryddnejlikor, för någonting får man ju ändå liksom respektera. Ja, traditionsmässigt. Röda band, för vi ska kunna hänga upp de här i studion också. Det var spännande. Vad starkt det luktar. Känner du? Det är väldigt stämningsfullt. Det luktar väldigt mycket jul. Du, det här har man i glögg, va? Ja, och i pepparkakor tror jag. Ah. Brukar ni göra såna här? Och vilka frukter och grönsaker använder ni? Ni kan fotografera och lägga upp på Instagram. Med hashtaggen julkalender. Det har varit jättekul om ni mot förmodan gör någonting av det här som vi gör i vår lilla julkalender. Det är väldigt många. Ja, men det behövs ett gäng. Okej, okay. Så tanken är väl att man ska göra system, va? Ja, visst. Dem. Och det var ett av skälen varför jag valde paprika också. För att här finns ju ränderna redan färdigt, så det är bara att följa dem. Jag tänkte nog, jag ska nog göra någonting, ett motiv. Du ska inte ge dig in på för djupt vatten nu. Inte? Går det bra att trycka i dem, eller? Ja, visst. Det luktar sån här inplastad macka man köper på typ tågen. Alltså min ser ut som att den går sönder. Den blöder, den skriker. Om man lyssnar något så hör man, lyssna. Det är synd om den. Ja, faktiskt. Vilken tur att vi köpte den här grisen. Den här är liksom... Den här var äcklig. Jag tycker bara den var äcklig. Skitra. Nu gör han sitt jobb bra. Ja, just det. Jag tänker så här. Jag gör ett Y som är vår julkalender. Ah, smart. Mm. Vad gör du? Alltså, jag vet inte. Jag börjar typ som de här vanliga. Emil, det är trist. Sprutar ut paprikasaft här. Du kan fortsätta med din där. Jag är färdig med min. Den blir jätte... Nej, men. Vad är det allt du gjorde? Ja, jag fortsätter. När jag följde sträcken i paprikan, du gick till galant. Nu slint jag på en gång. Vad är det allt du gjorde? Ja, jag fortsätter. Jo, men en sak som jag tror också att varför man gör det med apelsiner är för att de håller sig liksom. De har så tjockt skal och men så mycket socker. Det är väl för att de... Socker. Va? Här? Apelsinen härstammar från Sydostasien. Men det är inte det vi är ute efter. 19,8 miljoner ton apelsiner producerades bara i Brasilien. Vad ska jag göra med den? Ja, men 19,8 miljoner ton. Vet du hur många nejlikor och apelsiner vi kan göra? Hur många paprika gjordes då? Ja, det ska jag kolla upp. Paprika kom från Mexiko. Så det är ändå rätt. Det är samma sida som Brasilien. Mm. Det vi inte kan se är hur många som görs. Men det står här att det pumpas ut en väldig massa paprika. Jag gjorde ett... Jag är jättemissnöjd med min. Men saken är så här. Vi har inte tid med mer. För nu är avsnittet slut. Jag tror det blir så när man slår in ett julpaket. Nu kommer det låta om kiwin och paprikan. En kiwi är en liten frukt. Eller är det en grönsak? Spelar inte någon roll. Den där frågan som är den artiga. Ja, man inte ville vara en paprika. Jo, det vill man vara, för det är den bästa grönsaken i stan. Det är den bästa grönsaken i stan. Det är den bästa grönsaken i stan. Kiwin kommer inte alls i närheten av paprikan. Det är den bästa grönsaken. Det är den bästa grönsaken i grönsaksdisken. I grönsaksdisken. Det är paprikan som alltid går hem. Ja, min är klar. Jag fick inte till det här med knyten. Knyt bara runt den då så den hänger i alla fall. Ja. Här är våra egna varianter på vanligt julpynt. Och nu kollar vi hur gott luktar det egentligen. Jag tycker min luktar jättekonstigt. Ja, min också. Min luktar typ som någon slags pannpizza. Hur smakar de då? God jul. Smakar kava. Oj, vad stark. Hade vi tvättat de här? Nej. Vad ser vi där, Emil? Nej, men! Ah, det är ju dem! Det är ju våra fina nejlikofrukter. Vad bra de blev. De ser bättre ut på bilden i verkligheten. Ja, mycket bättre ut. Tack för att ni kollade. Vi ses imorgon igen.
Glöm inte att kommentera vad vi ska göra i nästa gång. God jul! God jul.